Gjutformen fylls då antingen med metall eller också med glas. Och det kan kanske någon annan göra. Men formerna omger oss. Och då tyckte jag en vacker dag, Ella, helfigur. Och vi gjort av Ella. Finns med i en bok förresten alltså. Och då blev det den här formen som är direkt en avgjutning av Ella. Men av den formen som jag tyckte var intressant, för att när man rör sig så följer de med blicken. Själva, hela raden. Och där har du det här dubbla. Du har negativ på den här sidan och en positiv figur på den andra sidan. Och det är för mig glas väldigt mycket. Det här dubbla, negativt, positivt i ett. Och det kan du inte göra i något annat material. Och det finns nästan i alla mina glasskulpturer att man har den här situationen av dubbelhet. Så att även om man kollar äldre verk, till exempel den här stora, negativ positiv i ett, dubbelheten. Jag jobbar väldigt ofta med talet 2. Och det finns nästan i alla mina verk. När jag gör en teckning, då är det nästan inte någon föreställning jag har när jag börjar teckna. Det kommer fram, jag börjar. Och teckningen är egentligen jag själv, min gest och min handling. Och när den är färdig talar den tillbaka till mig. Alltså jag uppfattar det som att det är det andra i mig. Jag och det andra. Och när det är färdigt, kan jag lägga det åt sidan. Då är den sig själv. Jag vill nästan gå på den här grejen nu. Ja, det gör vi. Eller, vänta nu. Vi går först till den här grejen här. På. Andante. I glas. Och du borde titta på det. Det här är en negativ figur. Och det är en positiv figur. Lustigt nog, i glaset blir det negativa ljus. Och det positiva mörkt. Samma figur, exakt samma figur. Och de rör sig framåt. För mig är det alltså tid och rum. Och tid och rum är samtidigt det otroligt klassiska för konst. Jag behöver inte snacka så mycket om det, det vet alla. I den här är det samma sak alltså. Här finns det en linje. Positiv figur, negativ figur. Negativ ljus, positiv mörk. Nu är belysningen lite konstigt, men så är det egentligen. Och sen delat i mitten, alltså den går som en bok som fälls upp, klaffas upp. Dessa figurer tecknar jag nästan tredimensionellt i lera innan vi gör då den här moderformen och alla de här formerna, och sen blir det en liten edition mellan 6 och 8 stycken. Så där fungerar det. Jag har sagt någonting om tid och rum nu. Och dubbelheten. Och då vill jag gärna tala om ganska sena verk, alltså som inte är äldre än ett år, 2021. Och det är den här raden som heter mer och mer är mina tankar inne i huvudet istället för jag tänker inte så mycket på kroppen. Och bilderna skiljer sig bara lite ifrån varandra. Men det tycker jag är intressant, att rörelsen som jag gör som betraktaren finns med. Och likaså den andra rörelsen, som är nästan en fågels rörelse, är. Kolla den. Jaha. Vad är den? Jaha. Så det är alltså, för mig är rörelse tid. Precis som i musiken. Musiken har en början och ett slut. Och okej,
Jag är ibland lite avundsjuk när man håller på med en skulptur och en bild så är den så fast och stor där. Medan du i musiken har i den här flykten. Och när jag snackar om flykt så ser du på mina händer hur de rör sig hela tiden. Pop, pop, pop. I'm surrounded of mold making all the time. Mother mold making. There's not one sculpture here which is not done of Dirk and me in the studio, Dirk, my husband. And then the mother mold goes to Radovan. He's here somewhere, so who makes the casting? So he came all over and helped to put up these heavy things on, which are standing there. It's not so easy because you have to be special. You have to know how glass is to be transported and so on. So this exhibition is not only my exhibition, it's as well Dirk's exhibition, because he's been involved in mother mold making. Thank you, Dirk. Where is she? Oh, there. Ella, she did it. She did it. She was working in 3 years on a book, Liebe Oma. Liebe Oma. And there she tells how she felt when she was there, now she's big, to be around me and Dirk in our workshop. And she interviewed me about my time between 7 years and up to since I started studying. And this is in this book, and she did it. She was very nervous that we couldn't do it because and it is fantastic with all kinds of childhood and so on. And we did only a few number, about 60 pieces. So everyone who really wants to read it has to rush down and try to get some, because we have 50 or 60 in the shop down there. So, yeah, I feel kind of still overwhelmed. I think it is fantastic what could be done in this kind of environment. I'm proud, I'm happy, and mainly, you know my work. You know at least the glass sculptures which I did. And it's maybe, I can just talk all the night, and I have to concentrate on what's important for you maybe to know. I'm working often like spontaneous, coming out, and then I do it. And when the piece tells me I'm ready, then I'm pleased and put it aside and do the next one. This is my thing to work. And then after a while, I find out what was it? What has she done? And I go on and put on something more. It's very difficult to explain how an artist works, but for me, it is often spontaneous and continual, and I'm very curious about it, what can happen. In this way here, I'm very much involved in the number 2, the opposites, the head and the mask of the head, 2 different materials. That piece divided in 2, back and forth, once in a while is negative, positive together. Working with glass is a fantastic situation that you are doing a negative, and on the other side it's a positive. No other material you can work with that. And if you carefully look at my work, you will find these 2 things in the glass with me. It's positive, it's negative. That's not only the one thing. I'm quite pleased when the work afterwards tells me this doubleness is in it. Doubleness is in it. And I mean yin and yang, light and murk, male, female, up, down. And you can continue like that. That makes me kind of happy. I like the number 2. Number 2 is for me important. When I work with
my drawings. It's often myself, I do something, but it's the other thing of myself. Det andra i mina arbeten. Och detta finns ju hos längtan efter det andra, har vi i kärleken till exempel. Vi blir inte förälskade i någon om vi inte har en liten del av den andra i oss. Och den här dubbelheten tycker jag är ganska fantastisk. Jag försöker att förstå den och försöker att för mig själv komma till ett resultat. Det mesta jag gör jag för mig själv, nästan allt. Okej, en artist är precis som andra ibland fåfäng. Och det måste man ursäkta. Att man kanske gör en sak en gång till eller så. Men det är egentligen inte det intressanta. För mig själv är det intressanta att se någonting nytt och lära mig någonting nytt av det jag har gjort. Och det kan man nästan, men vad ska jag säga nu? Jag måste ha en klunk vatten kanske. Jag vill egentligen inte tala så mycket om de här basic things. Jag vill egentligen tala helst om det jag har gjort alldeles nyligen. För att det är mina färska babys. Och det är det som jag upplever här i rummet som nytt för mig också. En utställning för en konstnär är ofta så att man går in i ett annat rum och kollar läget och är sin egen betraktare. Och då kommer det fram insikt som är ganska intressanta. Väggen där som de ser. Från för till slut. Det är egentligen samma grej. Jag är huvudfotingen. För att jag är den gamla människan som inte reser så mycket längre. Ni ser, jag sitter här på en som inte kan bära mina skulpturer längre. Bort med händerna, bort med fötterna. De är bara lite grann. Det mesta händer i min ålder i huvudet. Jag menar inte intellektuellt. Men man samlar intryck och bearbetar dem. Jag är huvudfotingen är alltså en grej. Och i och med att jag kunde ställa ut dem så här så har jag med mig också tiden. Alltså. Man går längst. Från den ena till den andra. Och det förändrar sig. Jag tycker väldigt mycket om när rum och tid kan finnas i mina verk. För att rum och tid är de klassiska grekiska ändamål eller begreppen i konsten överhuvudtaget. Och där har man det, att du går förbi, du har en början och ett slut. För en bild, en statisk bild eller skulptur kan vara ganska så